بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين فوشة إن شاء الله med att prata om aqida idag som vi har varje lördag. Och idag inshallah ta'ala vi fortsätter med ett kapitel så som vi alltid tar ett nytt kapitel när det gäller aqida. Och denna kapitel som vi ska ta idag, det är den åttonde kapitlet och det heter Ujub ta'at wulat amr al-muslimina bil ma'ruf. Det är kapitlet som pratar om att det är obligatoriskt för varje muslim att lida muslimska ledare i det som är ma'ruf. Det som är ma'ruf, det vill säga det som är rätt. Och vi kommer inshallah att prata om det och förklara vad betyder det här med ett muslimsk ledare. Och när är det man ska lida den här ledaren. Och när är det man ska kunna vara till exempel i olydnad mot den här ledaren. När det gäller grunden, vi måste förstå en sak. Att Allah subhanahu wa ta'ala, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, när han lämnade den här umman, profeten sallallahu alaihi wasallam, så en sak varnade han oss för. Han varnade oss för många saker. En av de sakerna som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam varnade oss för, det är splittring. Allah subhanahu wa ta'ala säger också i Koranen, وَعَتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Knyt er samman vid Allah subhanahu wa ta'alas ord, vid Koran, vid sunna. Och var inte splittrade. Och profeten sallallahu alaihi wasallam också, Allah subhanahu wa ta'ala säger en annan Koran vers, وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا. Ni ska inte dra i olika håll, så det händer vad? Så ni kommer bara att misslyckas. Det här är ungefär betydelse av dessa verser. Så profeten sallallahu alaihi wasallam har också pratat till oss om vad betyder det här med att man ska hålla oss i samman. Och en del av det är det här med ledaren, ledarskapet, den som har ledarskap av oss. För att egentligen enligt islam, han som kommer för att styra, det är inte för att han ska styra för han bara en ledare, utan han ska utföra ett arbete. Han är en anställd person av umman. Det här borde varje ledare fatta. Att i islam, varje ledare som kommer och styr efter profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hans uppgift är att han har ett jobb. Som ulama säger, innama huwa ajirun lil umma. Han är en person som jobbar för umman. Vad är hans jobb? Att han håller muslimerna i samman. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala, vi tar först hadithen, versen. الله سبحانه وتعالى سير سورة النساء فيش فمتنية يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. إذن ها فيش سير الله سبحانه وتعالى تي أس تروندنا حنسير ليد الله ليد بروفيتن وليد han som är ledaren bland er. Men det finns en väldigt viktig sak här som vi måste förstå. Allah subhanahu wa ta'ala säger i den versen wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, sen säger han wa ulil amri minkum. Allah säger lid Allah, sen säger Allah igen lid profeten, sen säger Allah subhanahu wa ta'ala och de som är ledare bland er. Ulema säger det här wow, det kallas wow al-atf. Wow al-atf. Wa ulil amri minkum. Då betyder det att Allah subhanahu wa ta'ala förklarar till oss att vi ska lida Allah subhanahu wa ta'ala, vi ska lida profeten sallallahu alaihi wasallam och vi ska lida de som styr och är ledarna bland oss, men deras lydnad är i följd av lydnad till Allah och profeten. Förstår ni mig? När Allah subhanahu wa ta'ala säger wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, det finns ingenting tvekan. Allah säger lid Allah och lid profeten. Allah påpekar lid Allah, lid profeten. Sen säger Allah och de som är ledare bland er. Men Allah säger här i arabiska wa ulil amr, som betyder i språket att den här lidnaden som ni har till de här ledarna, det ska vara till lydnad till Allah och profeten. Och detta går tillbaka till
det som vi brukar säga, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyat al-khaliq. Det finns ingen lydnad. Det finns ingen lydnad till den som är skapad i olydnad mot skaparen. Det finns ingen lydnad till den som är skapad i olydnad mot skaparen. Så våran lydnad som är till våra ledare, det är egentligen en följd av lydnaden till Allah och profeten sallallahu alaihi wasallam. Men om det är någonting som strider mot Allah och mot profeten, då har de inte rätt att man ska lyda dem i någonting. Och det här är väldigt viktigt att förstå också det jag säger. Det finns skillnad mellan att inte lyda en person i något som är haram, och det finns skillnad mellan det och mellan att bryta hans kontrakt. Förstår ni? Det är fel enligt islam att en person som är ledare, som är i ramen av islam, att man är styg mot honom i allting bara för att han gör något fel. Så en ledare, så länge han är muslim, så länge han ber, då är han en person som man lider i allt som är halal. Även om han gör haram. Även om han dricker alkohol, om han råkar döda en person fel, om han råkar fängsla massor med folk, om han gör de synderna, så länge det är synder som inte för honom utanför islam, så ska man inte bryta den här umman. Det här är väldigt viktigt att förstå. Det jag säger till er nu, det är yani din. Jag säger inte vad kanske någonting som personligt man kanske tycker någonting eller så. Men det jag säger till er, det är din. För att den här religionen, det är ingenting vi tar efter känslor. Utan vi tar den efter vad Allah och profeten säger. Så länge en person är i ramen av islam, så länge en ledare som styr muslimerna är muslim, så länge han är muslim, om han beordrar om något som är haram, man följer inte honom. Men man bryter inte kontaktet med honom. Man gör inte khuruj på honom, som man säger. Varför? För att han är i ramen av islam. Om han går ut från islam, det finns ingen lidnad till honom alls. Om han går ut från islam, då är det enda som finns kvar, det är att man ska försöka ta bort den här personen. Men så länge han är i ramen av islam, även om han är en fasik, en fajr, en zalim, då ska man inte bryta kontraktet, att man inte gör khuruj mot honom. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han säger: "Man ata'ani faqad ata' Allah." Hadisen finns i Bukhari Muslim. Den som lyder mig, han har lydit Allah. "Waman 'asani faqad 'asa Allah." Och den som är olydig mot mig, han är olydig mot Allah. "Waman 'asa al-amira faqad 'asani." Och den som är olydig mot hans amir, han är olydig mot mig. "Waman ya'sa al-amira faqad 'asani." Och den som är olydig mot hans amir, han har varit olydig mot mig. Han sa först: "Waman ata'ani wa man yut'i al-amira faqad ata'ani." Han som har gjort lydnad till hans amir, han har gjort lydnad mot mig, och han som har varit olydig mot hans amir, han har gjort olydig mot mig. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger också i en hadith som finns i Bukhari: "Isma'u wa ati'u." Ni får höra och lyda. "Wa in istu'mila alaykum 'abdun habashiyyun ka'anna ra'sahu zabiba." Hadith in Bukhari. Prophet sallallahu alaihi wasallam säger: "Lyssna och lyd, även om han som styr er är en man från Abyssinien som hans huvud är som en russinbit." Vad menar han russinbit? Afrikan, yani. han är inte egentligen, för att Prophet sallallahu alaihi wasallam säger i en annan hadis när det gäller hur man väljer en amir, profeten säger: "La takunu al-imamata illa fi Quraysh." Så egentligen en amir, en khalifa, ska vara från Quraysh. Och detta är en status Allah subhanahu wa ta'ala har gett dem. Så ska vara amir, ska vara från Quraysh. När det gäller kalifan. Profeten säger: "Om den här kalifan som styr er, om han råkar komma från Habasha, från Abyssinien, ni ska också lida honom." Så länge vad, vi kommer prata om det. Så länge han är i ramen av islam. Varför bröder och systrar som hör oss? För att Allah subhanahu wa ta'ala, eller profeten sallallahu alaihi wasallam, det viktigaste är vad?
Umman. Att den här umman håller ihop. Eller hur? Om den här amiren är muslim, vi kommer att prata om det inshallah, om ni bara ger mig tiden. Vad är det han gör? Vad är det han kommer göra? Okej, han kanske själv är han i fasik, fajr, zalim, allt. Men vilka punkter måste han verkställa för att han ska vara en riktig amir? Det kommer vi att prata om inshallah. Och om han verkställer dessa punkter, då får man inte göra khuruj på honom. Naam. En del av våran aqida, de ulama säger lärda, att det är så viktigt med det här med ledarskap i islam, att de har gjort det som en del av aqida. En del av aqida, det är att vara en muslim som förstår vad betyder ledarskapet som man har. Ulama säger, Ahl-Sunna al-Jama'a säger, Yarona salata wal-jum'a wal-a'yad khalf al-amir wal-wula wal-umara والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والجهاد والحج والبر برا كان أو فاجرا. يعني دي سو مسلم. أم دي فينسن خليفة. أم دي فينسن أمير. دنهار أمير. هن أر مسلم. ديور صلاة باكم هنم. ديور جمعة باكم هنم. دي بعيد باكم هنم. ديور حج باكم هنم. دي قويتي جهاد ما هنم. دي كلت الدقودة ما هنم. De förhindrar det onda med honom, även om han personen själv är en person som är bra eller om han är dålig. Så länge han är vad? Muslim. Kom ihåg det. Nej. Ulema säger, ma lam yahsul minhu kufran bawah. Så länge den här amiren har inte gjort öppet kufr, den här amiren som är framför dig, som han styr, så länge han inte gör öppet kufr, ha? وأن لا يقاتل يقاتلوه في الفتنة. نعم. يعني den här personen, om han inte är en person som gör kufr öppet, då ska man inte gå ut och göra vad? Khuruj på honom. Så länge han är i ramen av islam. Allah subhanahu wa ta'ala, profeten sallallahu alaihi wasallam säger, خياركم خيار أئمتكم الذين تحبونهم ويحبونكم. Profeten säger, den bästa imamen av er, yani han som styr, den bästa, han som ni älskar och han älskar er. ويصلون عليكم وتصلون عليهم. Och han som ni ber över dem och de ber över er. Om ni dör yani. وشرار أئمتكم, de värsta imamen av er, الذين تبغضونهم ويبغضونكم. De som ni hatar och de hatar er. Ha? ويلعن وتلعنونهم ويلعنونكم ان يرلعنا بدم ودم يرلعنا بير. قيل يا رسول الله افلا ننابذهم بالسيف. صحابه سيتي بروفيتن الله سنديبيد سكافينتي دو ريكاسفادت بدم يعني جويتو يور خروج بدم. فقال لا ما اقاموا فيكم الصلاه ني سولين دم ايد فربانن بلان اير. وَإِذَا رَأَيْتُمْ مَنْ لَا وَإِذَا رَأَيْتُمْ مَنْ لَا تَكُمْ شَيْئًا تَكْرَهُونَهُ فَكْرَهُ عَمَلَهُ. Och om ni ser att de gör någonting som ni hatar, så gör inte det här. وَلَا تَنْزَعُوا يَدًا مِنْ طَاعَةٍ. Och gör inte er en bay'a tillbaka. Det är en bay'a till amir. Ta inte tillbaka bay'an. Vad sa profeten Shart? Vad är hans villkor? Profeten sa, så länge de utför bönen i er. Så länge de utför bönen i er. Yani den här amiren, ni hatar han och vi hatar han och vi gör la'na på han och han gör la'na på oss och så vidare. Men så länge han gör salah i oss, salah finns, han ber och så vidare, då ska man inte gå ut och göra khuruj på honom. Allt detta för en anledning, bröder. För att Allah, profeten sallallahu alaihi wasallam, vill hålla umman samman. Vad är det som den här personen ulama säger? Fudail ibn Iyad, ni känner Fudail ibn Iyad? En jättestor alim i tabi'in. Fudail ibn Iyad säger, لو كان لي دعوة مستجابة ما جعلتها إلا للسلطان. Om jag hade en dua som är acceptabel, jag skulle inte göra det i något annat förutom i ledaren. Sen säger han, فأمرنا أن ندعو لهم بالصلاح. Vi har blivit beordrade att göra dua till dem att Allah ska rättfärda dem. ولم نؤمر أن ندعو عليهم.
Und wir haben die beordert, at yara dua avedum. Wa injaru wa zalamu. Even um dem Jahr sind und um dem Jahr uret visa. La anna zulmuhum wa jauruhum ala anfusihim. Farat na dem Jahr uret visa und dem Jahr zulm, die Armut deras eigen Person. Wa salahuhum li anfusihim wa li muslimin. Und na dem Jahr rettfadiga, du adi not nittit für dem und für alle Muslimer. Verstehen? Yani um han bli rettfadig, um den Herr Person bli rettfadig, weil es um hinder, die nicht für hele Muslimen. So han sehr hellre, at ja verwenden mir at es kea dua ti hunnum saat Allah subhanahu wa ta'ala rettfade hunnum, en at ja jör vad, en at ja sitte bis han dolig, han so, betre at ja dua saat Allah subhanahu wa ta'ala rettfade hunnum, für när han rettfadig, so kommer Allah subhanahu wa ta'ala at ja hunnum, at nicht für Muslimen. Hassan al-Basri, Imam Hassan al-Basri, han säger i en bok som Imam ibn al-Jawzi har skrivit, sidan 119, om Hajjaj. Ni vet Hajjaj? Hajjaj, han som brukar döda yani väldigt lätt. Och han var orättvis. Och han dödade Abdullah ibn Zubair. Och han dödade Sa'id ibn Jubair. Och efter när han dog själv, när de öppnade fängelsen, när det fanns över 100 000 muslimer fångade in i hans celler. Hajjaj, han styrde Irak. Han säger Hassan al-Basri: "I'lam 'afaka Allah, diska veta må Allah subhanahu wa ta'ala skydda dig. Anna jawra al-muluk fit niqmatan min Allah ta'ala." Diska veta må Allah skydda dig att kungar som är orättvisa, det är en del av Allah subhanahu wa ta'alas niqma, ilska. Ilska på umman, på oss. Wa niqamin lahi la tulaqa bis-sayf. Och när Allah subhanahu wa ta'alas vrede hamnar ner, man bemöter inte hans vrede med svärd. Allahs vrede med svärd. Wa innama tulaqa wa tustadfa' bid-du'a' wa tawba. Men man bemöter Allahs vrede med du'a och med tawba, med återvändo. والانابه واتباكه الله سبحانه وتعالى والاقلاع عن الذنب واتمن سكسلوتا من سيندنا سمير في شو يبان سير يسكسيه ام ان شاء الله سينري سن سيهان والاقلاع عن الذنب ان نقم الله متى لقيت بالسيف كانت هي الاقطع الله سبحانه وتعالى سفريده ومن بمات دي مسفادت سو كمدن ادفارس نبره اتكليبا بوت. Förstår ni? Om du möter med svärdet, så Allahs vrede är snabbare än ditt svärd. Waqil, sami'a al-Hasan rajulan yad'u ala al-Hajjaj. Hasan al-Basri, han hörde en man göra dua mot Hajjaj. Faqal, la taf'al rahimak Allah, innakum min anfusikum utitum, innama nakhafu an in'uzila al-Hajjaja aw mat, an talikum al-qiradata wal-khanazir. Vem säger det här? Hassan al-Basri. Han säger, gör inte dua. Jag är rädd att om han dör eller om någonting händer, så Allah subhanahu wa ta'ala kanske kommer göra att han som kommer vara efter honom, det kommer vara en gris eller en vad heter det? En apa. Hassan al-Basri säger, du ska veta, må Allah subhanahu wa ta'ala skydda dig, att när kungarna är orättvisa, det är på grund av att Allah subhanahu wa ta'alas vrede har fallit. Allahs vrede har fallit. Och när Allahs vrede faller, så bemöter man inte det med ett svärd. Yani man gör inte khuruj. Förstår ni? Men man bemöter det med dua och med tauba och med återvändet till Allah subhanahu wa ta'ala och med att sluta med synderna som man gör. Sen säger han, när man bemöter Allahs vrede med svärdet, så är Allahs vrede snabbare än det här svärdet. Sen säger han, när han hörde en man göra dua på Hajjaj, han säger, gör inte det. Det är från er själva ni har blivit tagna. Yani det är på grund av vad ni har gjort, vad ni har kommit. Så Allah subhanahu wa ta'ala har gjort att det här har hänt er. Jag är rädd om Hajjaj dör eller om han bits ut, någonting händer. Så det som kommer vara efter honom, det kommer vara en gris eller en apa. Han menar något värre. Han menar något värre än det som finns. Nah.
Sen ise yer. När det gäller det här också, så det är väldigt viktigt att vi förstår att det handlar inte nu att vi sitter och predikar för någon ledare. Vi sitter inte och säger till exempel, han här är bra, han är bra. Nej, vi pratar allmänt. Vi sitter och säger, vad säger islam om det här med ledarskap? Islam, det som islam vill att islam ska vara stabil. Islam ska vara stabil. Och om islam är stabil, även om kärnan eller den här personen är dålig, så länge det finns ett huvud av umman, det är bättre än att man ska vara alla i olika håll. Det är därför en ledare håller umman samman på samma plats. Det är därför Imam Ibn Taymiyyah säger, som jag ska läsa till er också, hela hans stycke. Det är inte så långt, men det är väldigt, väldigt viktigt, inshallah, att jag läser det här stycket. Och det här stycket finns i en bok som heter Minhaj al-Sunnah till Imam Ibn Taymiyyah, sidan 146. Men jag ska inte läsa hela det här, jag ska bara sammankotta, inshallah. Han säger, Ibn Taymiyyah, rahimahullah, وكل من خرج على إمام ذو سلطان إلا كان ما تولد عن فعله من الشر أعظم مما تولد من الخير. Han säger, det finns ingen gång som någon har gjort خروج mot en sultan eller en ledare, förutom det här gången som han gick ut, det har varit värre, yani det som har hänt efter är värre än avsikten som han gjorde när han gick ut. Och vi har det i historien. Vi har det i historien. Vad hände när Hussein radiallahu anhu gick ut? Hur många dog? Han själv radiallahu anhu arda dog. Han är shahid, inshallah. Det han gick ut för var något rätt. Det var inget fel. Men var det självaste att göra steget? Var det rätt eller fel? Många sahaba radiallahu anhu försökte hindra han. Många sahaba. Abdullah ibn Umar, det återberättas, han säger till Hussein radiallahu anhu arda, han mötte honom sen han tog honom och han pussade honom och han sa till honom, om jag visste att om jag skulle knyta dig här jag skulle hindra dig från vad du vill, jag hade gjort det. Till och med det återberättas att innan han lämnade honom, han kramade honom och han sa, fred på dig och din död. Han menar, jag vet att det kommer där. Fred på dig och din död. Det återberättas att han visste att vad skulle hända. Att de skulle svika honom. Okej? Okay? Att de skulle svika honom. De folket som kallade honom och sa, vi ska ge dig, vi kommer att göra bay'a till dig. Hussein radiallahu anhu. Så vad hände? Hussein radiallahu anhu, när han kom till plats, så dog de flesta som var med honom. Många av profetens anhöriga, Ahlul Bayt, många dog. Hussein radiallahu anhu var ensam i slutet mot alla de där. Och de dödade honom, radiallahu anhu arda. Och de som dödade honom, det är ett folk som vi tycker om. Vi hoppas att Allah subhanahu wa ta'ala ger dem vad de förtjänar. Men samtidigt vi säger att det finns ingen gång som någon går ut som det är nyttigt. Som det är nyttigt. Även om det var någonting som Hussein radiallahu anhu tyckte att det var rätt att han gjorde, men själva steget, vad hände en gång till? Abdullah ibn Zubair och Abdulmalik ibn Marwan, de två, det hände också ett samma sak. Och vad hände i slutet? Abdullah ibn Zubair dog, Kaaba blev en del av den gick sönder på grund av katapult och så vidare. Och det blev ingen av det. Vad hände med Sa'id ibn Jubair och Hajjaj ibn Yusuf? I slutändan så vad hände? Så Hajjaj ibn Yusuf dödade många, många, många muslimer. Många ulama. Och en av dem var Sa'id ibn Jubair. Som när han dog, som ulama säger, han dog. Och de flesta var i behov av hans kunskap. Radiallahu anhu arda. Så i alla fall, det har inte funnits någon nytta. Vi har inte sett i islamiska historien att det har varit nytta med att göra khuruj på en hakim. Khuruj. Det finns ingen nytta. Varför? För det alltid händer. Det som blir är värre än det som man har gått ut för. Det som händer efter är värre än det man har gått ut för. Så han säger, Imam Ibn Taymiyyah,
وقل وقل من خرج على إمام ذو سلطان إلا كان ما تولد عن فعله من الشر أعظم مما تولد من الخير. Det säger han i sidan 22 till sidan 241 i Minhaj al-Sunnah. Sen säger han: "Wa amma man 'attala man'a shar'a Allah minhum shar'a Allah ta'ala." Ni pratar han om den där som inte styr med Allahs lagar. Han säger: "Wa amma man 'attala minhum shar'a Allah wa lam yahkum bihi wa hakama bighayri." Den som stoppar att lida med att styra med Allah subhanahu wa ta'ala lagar och inte styr med dem och styr med något annat, فهؤلاء خارجون عن طاعة المسلمين فلا طاعة لهم على المسلمين. Så dessa har gått ut ifrån att muslimerna ska lida dem, så det finns ingen lidnad till dem när det gäller muslimerna. لأنهم ضيعوا مقاصد الإمامة. För att de har gjort bort det som är meningen med imamen. Det som är meningen med imamen. التي من أجلها نصبوا واستحقوا السمع والطاعة. Som på grund av den man har gett dem den här positionen och man har gett dem rätten om att man ska lida och höra dem. وعدم الخروج. Och man ska inte gå ut ifrån dem. Så om en person inte styr med Allahs lagar och stoppar Allahs lagar ifrån att verkas, denna personen, det finns ingen ta'a till honom. Det finns ingen ta'a till honom. Sen säger han: وَلِأَنَّ الْوَلِيِّ مَا اسْتَحَقَّ أَنْ يَكُونَ كَذَلِكَ إِلَّا لِقِيَامِهِ بِأُمُورِ الْمُسْلِمِينَ. Och han som är ledaren har inte fått den här positionen förutom när han har verkställt dessa saker. وَحِرَاسَةِ الدِّينِ وَنَشْرِ. Och han har beskyddat religionen och han har spridit islam. وَتَنْفِيذِ الْأَحْكَامِ. Och på grund av att han verkställer islamska lagarna. وَتَحْسِينَ الثُّغُورِ. Och han skyddar gränserna. وَجِهَادْ مَنْ عَانَدَ الْإِسْلَامِ بَعْدَ الدَّعْوَ. Och att han går i jihad och strid mot dem som är fientliga mot islam efter att han har gjort da'wa till dem. وَيُوَالِ الْمُسْلِمِينَ وَيُعَادِ أَعْدَاءَ الدِّينِ. Och han ska vara lojal mot muslimerna och han ska inte ha något lojalitet mot de som är fientliga mot religionen. فَإِذَا لَمْ يَحْرُسِ الدِّينِ. Så om han inte skyddar religionen أَوْ لَمْ يَقُمْ بِأُمُورِ الْمُسْلِمِينَ, eller han har inte skyddat muslimerna, فَقَدْ زَالَ عَنْهُ حَقَّ الْإِمَامَةِ. Så när det gäller att han är imamen försvinner från honom. وَوَجَبَ عَلَى الْأُمَّةِ. Och det är obligatoriskt för umman. متمثلة بأهل الحل والعقد. I när det gäller de som är i position i att kunna verkställa, som ulama och stora människor och ledare och såna där, الذين يرجع إليهم تقدير الأمر في ذلك خلعه وتنصيب آخر. Det gäller det att för de här människorna att de ska ta bort den här imamen och lägga en annan som ska få den här positionen. وتنصيب آخر ممن يقوم بتحقيق مقاصد الإمامة. Och då ska man lägga en annan som verkställer villkoren för imamen. فأهل السنة عندما لا يجوزون الخروج على الإمام بمجرد الظلم والفسق لأن الفجور والظلم لا يعني تضييعهم للدين. Hos أهل السنة والجماعة, när man förbjuder att göra khuruj på imamen när han gör synder eller han gör fisk eller han gör fujur som är yani stora synder, det är bara på grund av att alla de här sakerna innebär inte att han gör bort religion, själva religion. Yani om en person han är syndare, han älskar kvinnor, han har pengar, han älskar kvinnor och han gör haram och han gör så, men samtidigt han skyddar muslimska gränserna och han skyddar muslimerna och han verkställer islam och han styr med Allahs lagar, men han är syndare, förstår ni? Då ska man inte göra khuruj på honom. Men de sakerna som jag nämnde nu, om han en efter en bryter dem, då bryts hans imam, hans position bryts. Okej? Han säger Ibn Taymiyyah: لأن الفجور والظلم لا يعني تضييع الدين
فيقصدون الإمام الذي يحكم بشرع الله. Så när det gäller det här, det gäller den imamen som styr med Allahs lagar. لَأَنَّ السَّلَفَ الصَّالِحْ لَمْ يَعْرِفُوا إِمَارَةً لَا تُحَافِظْ عَلَى الدِّينِ. När det gäller salaf, det har inte varit hos dem en amir som inte skyddar religionen. فَهَذِهِ عِنْدَهُمْ لَيْسَتْ إِمَارَةً. Den som inte skyddar islam, det är ingen imara, det är ingen amir. وَإِنَّمَا الْإِمَارَةَ هِيَا مَا أَقَامَتَ الدِّينِ ثُمَّ بَعْدَ ذَلِكَ قَدْ تَكُونُ إِمَارَةً بَرَّةً أو إمارة فاجرة. يعني ناديلر إن أمير إلى إن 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 ليدر دي إن ليدر سم خدر ريليون سم خدر مسلمنا سم فاركستيلر الله سلاجر سم فاركستيلر الله سريليون سم يسي إيت أو يا لياليتيل مت مسلمنا أو هارين لياليتيل ولياليتيت مت دم سم سريد مت إسلام. سن إفتر دتا هان كان فارا إن أمير سمي rättvis, han kan vara en amir som är orättvis. Förstår ni? Men han har verkställt de sakerna som gör honom till amir. De gör honom till amir när det gäller att han är muslim och han styr med Allah subhanahu wa ta'alas lagar. Ali ibn Abi Talib säger radiyallahu anhu arda, ibn Taymiyyas ord i slut, Ali ibn Abi Talib säger la budda linnas min imara baratan kanat au fajira. Ali ibn Abi Talib säger, det är viktigt för muslimerna att de ska ha ett styre. Även om det är ett rättvist styre eller ett orättvist styre. Så de sa till honom, هَذِهِ الْبَارَّةِ عَرَفْنَاهَا فَمَا بَالَ الْفَاجِرَةِ. Vi förstår det här, den rättfärdiga styret. Vi förstår, عَيْسَ اللَّهُ كَاتُهُ. Han säger, vi förstår det här, det rättfärdiga styret förstår vi. فَمَا بَالَ الْفَاجِرَةِ. Vad betyder det att det ska vara då ett orättvist styre? Så säger han, قَال يُؤْمَنُ بِهَا السَّبِيلِ وَتُقَامُ بِهَا الْحُدُودِ وَيُجَاهَدُ بِهَا الْعَدُوِ وَيُقَسَّمُ بِهَا الْفَيْءِ. Yani han pratar om det orättvisa styret. Han säger, يُؤْمَنُ بِهَا السَّبِيلِ. Det orsakar att det inte blir vad ska man säga, barbarisk styre. Alltså, när det finns ett styre, då finns det lag, då finns det skydd. Så folk kommer ha det, vad folk kommer vara, yani, yu'manu biha sabil betyder att folk kommer inte vara rädda om att ge sig ut. Yani, ni för tiden efter vad som händer i vissa muslimska länder nu, kan folk till exempel gå från stad till stad? Nej. Från stad till stad, det blir kalabalik. Folk kommer ta det. Yani. Så grejen är, han säger, yu'manu biha sabil. Folk mår bra om att när det finns ett styre, även om det är orättvist, men de styr med Allahs lag och det är islam, men de är orättvisa, så i alla fall folk kommer ha det bra. De kommer kunna röra sig, det kommer gå fritt. Det finns aman, det finns skydd någorlunda. Han säger, wa tuqamu biha al-hudud. Och man verkställer lagarna med det. Wa yujahadu biha al-adu. Och man gör jihad bakom den här imamen, man skyddar islam. وَيُقَسَّمُ بِهَا الْفَيْءُ. Och när det gäller också vinsterna som man får, att man delar det med dem. Jag vet inte om det här är väldigt svårt att förstå, men vad det betyder är, om jag ska försöka prata på ett lite mer så här sätt som jag ska försöka, inshallah, det betyder att enligt islam, kortfattat, enligt islam, om det finns en ledare, den där ledaren är muslim. Han säger la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Den här ledaren som muslim får man inte gå ut ifrån hans ledarskap och göra khuruj på honom så länge han är muslim. Så länge han verkställer islam. Så länge han verkställer islam och han är muslim och han styr muslimerna på Allahs lag, på Allahs på det sättet som Allah subhanahu wa ta'ala på profeten sallallahu alaihi wasallam vill. Då får man inte göra khuruj på den här amiren. Då får man inte göra khuruj på den här amiren. Och om han gör något halal så följer man honom. Om han gör något haram så får man inte följa honom. Och det är hellre så att det finns ett styre som är orättvist styre än att det ska finnas inga styre alls. För om det inte finns något alls så kommer muslimerna inte ha någon ledarskap. Kommer inte muslimerna ha någon ledarskap. Men om det finns något styre, även om det är orättvist, även om han gör fel i vissa saker,
Men andra saker kan vara rätt, så är det bättre än att det inte finns någonting alls så länge han är muslim och han verkställer med Allah subhanahu wa ta'alas lag. Detta när det gäller ledarskap. När det gäller, det finns en annan sak. När är det man ska gå ut om den här personen är, gör fel? När? De lärda säger innama taklif, manat taklif al-qudra. Vad betyder det? Det betyder att om det finns en person, den här personen gör haram, han gör fel och han gör haram, och han till och med kanske styr inte oss med Allahs lagar. När är det man ska gå ut ifrån honom och göra ett uppror? Det viktigaste i islam är, som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt till oss, man ra'a minkum munkaran فليغيره فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. Den som ser, någonting fel, han ska försöka ändra med handen. Kan han inte, han ändrar med tungan. Kan han inte, han ändrar med hjärtat. Och detta är den svagaste formen av tron. Det här är väldigt viktigt nu. Om den här personen gör fel men du kan inte gå ut, ska du gå ut eller inte? Om han gör fel men du kan inte gå ut, ska det gå ut eller inte? Ibland måste du tänka på, om du går ut, kommer det vara större nytta eller kommer det vara större skada? Större skada. Profeten sallallahu alaihi wasallam har också sagt i hadisen, den som är ledare av martyren, eller den högsta martyren, det är Hamza radiallahu anhu, och en man som gick fram till en orättvis ledare, så han sa till honom, så han förbjöd honom, så den här amiren dödade honom. Så den här personen, han räknas som den, en av de bästa martyrer hos Allah subhanahu wa ta'ala. Det här är sant. Men samtidigt också väldigt viktigt, och det här är en jättekomplicerad fråga, jättesvår fråga, som yani, jättesvår. Det är det här att om en person är dålig, orättvis, han gör så, han gör så. När är det man ska gå ut, när ska man försöka gå ut, om man ska göra det inte? Det här är inga lätt fråga, inte ens jag kan svara på den just nu, för det är en komplicerad fråga. Men i alla fall, som de lärda säger, alltid man ska tänka på vad är vinsten och vad är förlusten? Vad är konsekvenserna? Vad blir konsekvenserna om någonting man gör? Så om det är så, att du är i en position då du kan be och fasta och dyrka Allah subhanahu wa ta'ala, men samtidigt du ser att den här ledaren styr med annat än Allahs lagar och han gör, om du inte kan göra någonting, om du inte har styrkan att ändra, bättre att du dyrkar Allah subhanahu wa ta'ala och göra det du kan göra, än att du går och tar ett steg och sen det blir inte bara värre för dig, det kanske blir värre för alla som är bakom dig. Så det är väldigt viktigt i islam att man förstår att islam, det handlar inte bara om att du går och gör ett uppror, utan du måste tänka, det här upproret eller det här steget som du tar, är det rätt steg för umman eller fel steg? Är det här ett rätt steg eller fel steg? Och detta är skillnaden mellan flera åsikter som händer bland muslimerna. Vissa säger nej, gör så, du kör. Vissa säger nej, du kan inte göra så länge du inte har tillgång till det. Du har inte styrkan. För att om du tar det här steget, det kommer orsaka katastrof för alla. Yani folk till exempel dödas i antal, folk blir våldtagna, folk blir så. Och sen det blir inte heller något styre. Det är därför profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, och det är denna åsikt som jag tycker personligen, är bättre åsikt, det är att om det finns ett ställe där det stället du kan praktisera din religion, ett muslimskt land säger vi, där du ber och fastar och dyrkar Allah subhanahu wa ta'ala, men den här ledaren är en shaitan som styr något annat än Allahs lagar, för att ändra situationen så måste du göra det från grunden. Det vi säger, hellre att folket börjar sakta, som Sheikh Muhammad Nasir al-Albani säger,
folk börjar sakta och ändra på muslimerna tills du kommer automatiskt och bli att folk styr med Allah subhanahu wa ta'alas bok och lagar, än att man försöker direkt när man är här nere och folk som är mellan dig och mellan den här ledaren fattar ingenting om islam, så ni som är 100, 300, 3000, 5000 av 8 miljoner, ni går och gör ett uppror och sen den här ledaren, vad händer? Han spiller blodet på alla de här rättfärdiga, bra personerna och sen så kommer det inte heller bli någon kalifat. För att det har aldrig blivit så i historien att islam har tagit bara från ner till huvudet upp och sen det blev islam. Det har alltid varit från ner, steg upp tills det blev det rätta. Så detta, wallahu alam, är hellre än att man försöker göra ett uppror direkt och tror att på det sättet man kommer vara till Allahs bok. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han säger en hadith som är i sahih muslim: ma min abdin yastar'ahu Allahu ra'iyya yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyyatihi illa harrama Allahu alayhi al-janna. Det finns ingen person som Allah subhanahu wa ta'ala ger honom ett ledarskap över ett folk och sen han dör den dagen han dör och han har varit yani, inte tagit hand om den positionen förutom Allah subhanahu wa ta'ala kommer förbjuda paradiset för honom. Och detta, denna hadisen finns i sahih muslim. Så det här är väldigt viktigt. Och som vi säger, och som de lärda säger, det är ingen lätt sak att någon annan eller en person styra med annat än Allah subhanahu wa ta'alas bok. Men det viktigaste är att man ska tänka på att kunna få tillbaka islam, och det islamska kalifatet, det måste ske på ett sätt som är rätt. Det måste ske på ett sätt som är rätt. Det finns ingen muslim som är alim, som är sheikh, som är lärd, som är kunnig, vem som helst, som säger till dig att styra med något som är annat än islam är bättre än islam. För om han säger det, då är det kufr. Men det är det som man säger, det bara handlar om när. Hur? När är det för en muslim att kunna göra det? Att kunna gå ut från den ledaren? När och hur är det man ska göra det? Det är det som är problemet. Och sannoliken är såklart att om en person han går upp framför den ledaren och säger till honom: du är orättvis, du styr med annat än Allahs lagar, ittaqillah och så vidare, och han blir dödad, han här inshallah hos Allah subhanahu wa ta'ala, om Allah accepterar honom, han är en av de högsta matirerna. Men det vi säger som inte egentligen är lönsamt, som inte är rätt, det är när folk gör vad? När det finns ett land, det landet, de flesta som bor där är muslimer. Sen kommer några 50-tal eller 100-tal och säger: vi ska ändra till sharia. Och de bär vapen. Och de är vad? 100, 200, 300. Vad händer? De bär vapnet. De går gör lite så där, lite så där. Och sen vad händer? Det händer ett större onytta än nytta. Den här ledaren, han börjar och slaktar de här muslimerna. Och detta är ingenting som islam egentligen har kallat till. Så man måste vara smart. Man måste förstå vad betyder att ändra munkar. Att ändra munkar, det betyder inte bara att göra en förhastad sak. Profeten sallallahu alaihi wasallam satt 13 år i Mekka. 13 år. Sahaba dör, sahaba torteras, så händer, och profeten sallallahu alaihi wasallam är den modigaste mannen som finns på jorden. Han är modigast. När profeten sallallahu alaihi wasallam såg Khabbab och Khubayb och Ammar och Bilal och Sumayya och alla dem, profeten sallallahu alaihi wasallam är modig. Han kunde sallallahu alaihi wasallam också
Samla, Hamza und Nogra. Yalla, wir steigen. Man, der handelt nicht um den. Der handelt nicht um den. So, so ein Muslim, und dette, wo ja Wittner fram für Allah subhanahu wa ta'ala. Saker zum Hinder im Muslimskalender, und so auf voll Kalle, die für Jihad, die er ingen Jihad, na die Allah subhanahu wa ta'ala. Wir snacken nicht um den zum Hinder in Syrien. Syrien und so eine Länder, die so klar, die muss sich hinter sich. Dom som der, inshallah, im Martyr. Für dem Chidda sei mit dem Herr Alawiter, som er Kuffar, som der der Muslime. Man wie snacker um Volk, som tilhör ulike Jama'a, som Bombar und ihr Soker in andere muslimische Länder. Für das Wort, für dem Seher, wie kallert die islamische Kalifat. Detta er ingen Tritt. Yes, alle muslimische Länder, die haben wahrheit Mekke. Die haben wahrheit Mekke. Alle muslimische Länder zum Volk für Schäker, Jaras und Aswaker, die sind nicht. Die sind nicht. Und die sind nicht so, wie von Islam hat man es gehört. So. Warum? Weil es gibt keine Nitte, sondern auch Nitte mit der Herr, die man gör, ist större Nitte. Plus, kann man sagen, som Muslim, kann man sagen, und das ist eine sehr stor Frage, kann man sagen, dass alle Soldaten, som är i den där landet, die Kuffar? Kann man sagen so? Om det är ett muslimsk land, vi säger du är i Saudi-Arabien, eller du är i Jordanien, vi säger du är i Egypten, du är i Sudan, du är i Yemen, kan du säga att de är kuffar? Kan du påstå att alla de där soldaterna är kuffar allihop? Så om du går och bombar en bil, puff, med 50-60 muslimska soldater, bara för att du tycker att den här ledaren är så eller så. Kan du ta blodet på dumme dagen att alla de är kuffar? Det där är inte rätt. Det är därför man måste förstå det här. Att islam, när vi säger om ledarskap och att när man ska ändra, hur man ska ändra. Det ska inte vara bara på ett sånt sätt som handlar om energi. Vet. Hamas, jalla, puff, puff, nej. Islam, om man ändrar någonting, det ska vara på ett islamiskt sätt. På ett islamiskt sätt. Må Allah subhanahu wa ta'ala underlätta. Subhanahu wa ta'ala bihamdik. Om det har varit något rätt, det är från Koran och Sunna. Om det har varit något fel, det är från mig och shaitan. Och Allah subhanahu wa ta'ala och profeten är rent vård ifrån det.